rust. I'm breathing in the chemicals. Vloggen. Alltså jag måste bara börja med att säga att jag är grymt tacksam för alla nya subscribers jag har fått den här veckan. Alltså det värmer verkligen. I love you all. Och alltså jag är ledsen att jag inte har vloggat på ett tag nu, men det har varit så jävla mycket med flytten. Och sen har jag blivit tvungen att bo hos mormor ett tag nu. Fast egentligen var det inte så jävla jobbigt som jag trodde att det skulle vara. Alltså, för redan första dagen då hittade jag den här. Eller ja, mormor gav den till mig. Alltså det var typ min mormors, farbrors, mormors, mormor, whatever. Hon i alla fall var med under den franska revolutionen och har skrivit en del intressanta grejer i den här. I alla fall, så här står det. Tja-tja-boken! Jag skojar bara. Så här. 21 januari år 1793. Denna morgon giljotinerades Ludvig XV, vänta, 16, den Ludvig den 16. Nu är det blott en tidsfråga innan man därtill kommer att anstifta sökandet efter drottningen Marie Antoinette. Så följer det av att jag bävar inför detta åtagande som väntar oss. Robespierre är överallt och varje landsman som anses bistå revolutionens fiender grips och avrättas. Jag oroar mig för att... Det är typ skriver med bläck så fett jobbigt att läsa. I alla fall, min släkting oroade sig som fan alltså hela tiden. Så jävla jobbigt, men alltså jag förstår henne. För han, Robespierre, han var verkligen överallt. Och han hade koll på allt och alla. Man vill ju inte dö liksom. Men alltså folket på den tiden, de typ gillade att se när folk avrättades. Alltså det var typ värsta nöjet. Alltså så länge man inte var den som, ja, ni vet, låg i knipa. Nous sommes réunis ici à jour oui pour exécuter Louis V. L'argent remis des cotes pour les gens. Ouais. Il a été accusé de vol, la sodomie, l'inceste, de troubler la faillite et l'agression, le bruit, le génocide et la destruction. Il a été reconnu coupable de résister à la révolution et condamné à mort par des sapeurs-pompiers. Marie, votre majesté, Louis est exécuté. Vous devez être paix. Pourquoi a-t-elle été exécuté? Parce qu'il y a la révolution de la part. Mais pourquoi de la révolution? Les gens n'ont pas de retour. La part est abuse. Pourquoi les amis de la blanche de la place?
Vous devez vous échapper. Quickly, hurry up. Que beauté. Ah, puis si vous allez vous aller à deux idées de 50 millions, allez-vous les Paris? Oh, c'est quoi? Renoir, cliché. Oui. Réglade. Ah, je vais vous aider. Varför måste vi göra det här? Det känns obehagligt. Men jag vill hjälpa min gamla gode vän, Axel von Fersen. Sen kommer vi jättebelönade. Men vi måste ju tänka på barnet. Jag har hört att alla som försöker hjälpa drottningen har avrättats. Du vet en tjänare som hjälpte henne att fly. Hon avrättade sin morse. Men det är lugnt. Allt kommer bli bra. Ingen kommer att anklaga oss. Vi är ovilliga svenskar. Ingen kommer tro att det har något med henne att göra. Mm. Varför skulle ens jag följa med er? Men du är bättre än både dig och oss två på franska. Det kommer att gå bra. Sockerpulla. Jag älskar när du kallar mig sockerpulla. Det kommer att gå bra, okej? Okay. Bonjour, c'est moi. Bonjour, madame. Bienvenue, madame. Est-ce que ça là-bas? Madame, est-ce que c'est pas que tu parles très? Management non balar de côté. Just cool. Arrêtez de la place. Vad sa hon? Att hon vill ha sängen. Oh. Oui. Mm. Alltså sen fortsatte det typ på samma sätt. Både bönder och adel började bli mer och mer trötta på den här revolutionen och på att alla bara tog hela tiden. Ingen vågade typ säga någonting. Ja, alla var ju rädda att själva bli, jag vet, halshuggna. Hur ser vi? Vad ser ni? Vad ser ni? La nuta! Louis la exécuteur? Du ser, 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 la facture. Ils sont détruits la révolution. Oui. Ne vas pas à entendu la phrase de patient avec Padoy. Non. J'ai entendu. Venez aussi. Vous êtes majorité. Vous êtes vous levez. Fauchez-vous. La chambre. La facture. Oh. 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 Garde. Oui, mon père Robespierre. Cache-le. Mina släktingar lyckades hålla drottningen i säkerhet, alltså gömd, i typ 9 månader innan hon hittades också. I oktober 1793. Marie Antoinette! Du får inte vara här ute! Yeah, Kushima!
viva la revolution! Son för det sämre! Sacre bleu! Je pleure! Je pleure pour elle! Ja! Sen när min släkting hörde samtalet mellan Robespierres egna män, då började hon äntligen sluta oroa sig. Fast bara lite. Och det dröjde 8 månader till innan Robespierre äntligen tog fast. Eller, ja, arresterades. Oh, God! Help! There's a law! No! Je m'appelle Robespierre! No! No! Un feu! Je m'appelle Robespierre! Un feu, ce feu! Suicide, I was in my medicine. Robespierre dog alltså på typ precis samma sätt som alla de han hade, ni vet, högt huvudet av. Ja. Och sen under den tiden, då försvann det här ståndsamhället. Alltså, inte, ja, ni vet, men skitsamma. Det spelar alltså ingen roll om du var bonde eller adel eller vad du gjorde liksom. Sen när kungen och drottningen avsattes, då blev det sån här republik i landet istället. Och alla män i medelklassen, alltså medelklass typ vanliga, de fick i alla fall rösträtt. Det är bra. Men egentligen förändrades inte så jävla mycket under revolutionen. För sen kom han typ Napoleon och blev som Frankrikes diktator. Och sen blev han typ kejsare och grejer också. Jag bara, va? Ja. I alla fall. Efter revolutionen så började fler och fler i Europa tänka att det här med kung och drottning, det är ju inte så himla bra egentligen. För tänk om det var så nu liksom att de skulle bestämma allt. Jag kanske också vill bestämma lite liksom. Det var typ skitmånga kyrkor och kloster, den gamla kloster ni vet, som stängdes under Robespierres tid. Men sen skulle såklart Napoleon komma och öppna dem igen och kyrkan fick tillbaka sin makt. Så nej, så mycket förändrades egentligen inte under revolutionen. Det var bara det att jävligt många dog och så vidare. Och sen så var det ju... Sandra gumman, nu är det mat. Jag kommer mormor! Ja, jag måste dra, men... Hej då, ha det bra så länge. Puss, puss. No, no. Som att bli då? Är det kom spjä? Eller exekute? Sacka blä! Jag såg bondsalt, utmärkt utrotat din värsta fiende, sponsrat av romarna. Sen fyra på åtta. Scen 5, tagning 9, varsågod. Les jalousies et les distrus. Il a été. Fråga mig, jag är kall. Les jalousies et la distrus. Bara, det är bara för att jag tänker på att jag säger nedskräck liksom. Jag ner det. Du, la facile. Gas! Gas!
Säg det på svenska. Jag har också röra. Hur hamnar ni där? Jag är snabbis. Skratta inte åt mig. Wow. Nej. Tysta! Yes, kidding! Dun, dun, dun! Nej. Surfers! Få trä, Anton igen! Vad skulle vi göra nu? Få trä! Yeah!